Ja, hej, god morgon. Nu ska vi fara ner och vad heter det här, äta någon frukost och någonting. Och så ska vi väl kanske läggs ner på sängen en stund och så ser vi vad som sker. Så vi ska nog få hälsa på Andreas och sådär här. Så. Ja, men ni får följa med till vad heter det här restaurangen så får vi se då vad de har för gott. Ja, vi ska checka ut nu så ska vi fara och gå dit. Steve och Andreas har donat på mig. Vi fick när vi hittade det här adresstiden bor så vi får. Så vi vet vart vi ska. Det är ju så lätt att hitta i här rummet att man är konstant sådär. Ja, huvudvärk är säkert och på grund av det är som att det är dålig luftkvalitet på det hotell. Vissa åtminstone. Du tror inte att du har huvudvärk för att det blev så lite i sömmen? Nej, ja förstås. Ja, jag skulle kunna ha någon timme extra, men he så det. Du kan ju inte sova hela dagen heller. Man var förvånad hur pass mycket mer vinter de har i Järn än vad vi har i Finland. Men on the road again. Yes, can't wait to get on the road again. Nu är jag tillbaka och nu är jag redo. Vi ska gå och käka. Vet du varför du håller fick rikssvensk? Nu är vi på väg ut och ska ut och detta äta. Och Ida ska visa oss vad vi ska kunna få äta. Och så kommer vi lite sådär, film och visa lite sådär inne i centrum. Vi ska väl till stan eller? Ska vi inte till stan? Avion. Är det hemlis? Ja, avion. Surprise. Vi ska till avion. Avion, vad är det för något? Åh, jäklar. Ja. Där var det allt. Men i alla fall så vi ska någonstans. Shoppingcenter. Va? Shoppingcenter. Vi ska till ett shoppingcenter och äta. Så vi får se hur stor här, för allting är stort tycker jag. Det här är typ shoppingcenter. Det är ganska stort. Och det är ganska trevligt. Ja. Det finns det stora shoppingcenter så finns allt möjligt. Jag är inne i affären och nu ska vi få parkera och få äta för vi allihopa är jättehungriga och här kommer bli mycket gott med mat. Så jag tror jag blir riktigt jäkla bra. A few moments later. Nu så har vi hittat vad vi ska få äta. Vi var kolla in i affären lite. Och här var alltså vi kollade på lite så det var på matstället men vi hittade inte riktigt vad vi ville äta där. Så vi tog istället och tog Max. Men nu i alla fall vad vi ska göra är att vi ska kolla Ikea kanske ta Jakob och hitta någonting till sin lägenhet eller kanske jag mitt i att hitta någonting till att hitta hem kanske jag också. Ja. Men jag kanske inte shoppar idag för jag är skutt hem. Men vi kan ju se om vi ska hjälpa Jakob till att hitta någonting. Ja, någon fyra vas eller någonting. Ja, någonting som du kan vara nöjd med som kanske du behöver som är praktiskt. Ja. Någonting sånt. Ja, vi har just varit in till IKEA så jag var och inhandlade lite. Köksattiraljerna, glasen och påslakan och någonting till lägenheten. Man behöver ju få lite vuxen på en gång. Det är små saker förstås som man behöver till lägenheten. Ja. Så det är basic saker och ting. Så nu ska vi få till glas och sånt. Så ska vi lite så det fram mot tillbaka mot bilen. Vi fick ju handla lite i alla fall, men jag tror vi i alla fall nu börjar vi ställa oss lite mot bil och söka upp den. Men det är ganska mycket bilar jag som du ser kanske. Men det är i alla fall fint här har varit. Och nu var det solen var neråt, det blev lite det fina solnedgång. Jag kisar med ögonen som var den. Ja, vi ska få lite olika håll och jag och Jakob får följa efter Ida. Då är jag Toffe för att hälsa på sina släktingar. Och igår så nådde vi över 300. Det var faktiskt kul. Så nu ska vi försöka komma upp till 400.
ska vi se man har vi kommer stiga upp tid. Man vet aldrig. Vad tycker du Jakob? Ja, vi brakar stickorna i alla fall. Ja. Jag stod länge på 200. Ja, jo faktiskt. Så. Men nu är vi uppe på 300 så är det någonting i alla fall. Nu ska vi se om vi hittar bilen. Du vill ha maraton för här. Där är den. Audi 80. Audi 80. Bra, är vi framme. Jävlar den hemma. Mycket plats. Mycket plats. Ja, packad som en sill. Vad säger du, tycker du ska bättre med en familjebil? Ja. Är det bättre med Saab? Ja. Aj, saknar jag ett osvar. Vissa är lite smartare, ska jag sitta fram sätet? Så ska vi käfta en fas. Vadå? Jag ska komma till saken. Jag har suttit på vår vlogg idag. Nu är lite sit, lite kanske. Så det är basics lite av Umeå. Ja, och lite så det vad jag har gjort idag. Kanske så det är. Men så det är en lång vlogg, lite så det är bara. Bra. Tack för idag och jag hoppas vi ses nästa video. Yes. Ciao. On the road again. Yes, can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. And I can't wait to get on the road again. On the road again. Like a band of gypsies we go down our way. Best of friends, insisting that the world keeps turning our way, and our way is on the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again, like a band of gypsies we go down. The best of friends, insisting that the world keep turning our way, and our way is on the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road. Best of friends, insisting that the world keep turning our way, and our way, it's on the road again. Just can't wait to get on the road again. Love, I love is making music.